Elsa här från Elsas bokhylla. Jag tänkte, i den här videon tänkte jag berätta vilka böcker som är nya i bokhyllan för juni. Det blev en hel del, mycket mer än vad jag hade planerat. Men jag har inte köpt alla, men jag har även fått några. Men det är väl kul med nya böcker i bokhyllan, nya böcker att läsa. Så enough said. Låt oss kolla vad jag har köpt. De första böckerna som jag klickade hem från Book Depository var de här tre. Scarlet av Marissa Meyer, vilket är nummer 2 i serien The Lunar Chronicles. Jag läste ut Cinder i början av den här månaden. Och oj, det blänker kanske. Oj då. Jag la den där bak, hoppas att den blänker lite mindre. I alla fall, jag läste ju ut Cinder som är första boken i The Lunar Chronicles, och efter att jag hade läst ut den så jag blev ju totalt förälskad i den, så jag var ju tvungen att köpa resten av serien. Som tur var så fanns den ute. Och det här är andra boken. Sen så kom ju tredje boken, Cress av Marissa Meyer. Nummer tre alltså. Jag lägger den på här, ska vi se så. Och sen så fjärde boken, Winter, en riktig tjockis. Jag lägger den här, ska vi se. Så. Det var i alla fall de första böckerna jag klickade hem redan i början av månaden. Jag har inte hunnit läsa dem än. Jag har lite andra böcker jag måste läsa. Lite måsten. Men sen så ska jag bara in. Hela juli kommer nog gå åt att läsa de här böckerna. Sen tänkte jag ta upp en bok som jag köpte egentligen förra månaden, men jag glömde berätta det på bloggen, så då tänkte jag att jag tar upp det nu istället, och det är den här. The Mountain Shadow av, och vad heter han, George? Ja, nu har de klistrat fast en grej här, men han heter George någonting. Jag kollar upp det. Det här är bok nummer 2 av Shantaram-serien. Eller jag tror inte det är en serie, utan jag älskar ju Shantaram. När den kom ut så slukar jag den. Väldigt, väldigt bra skriven. Alltså jag vet inte hur många år det tog innan den här tvåan kom. Och sen så har jag inte... Jag har tappat lite intresse. Eller inte tappat intresse, men... Men det var ju så lång tid sen jag läste Shantaram, och fortsättningen, det ska ju bli intressant, men jag har inte fått tummen ur att varken köpa den eller läsa den. Men sen så var jag utomlands i Budapest, och då såg jag den här och tänkte men nu, jag måste ju köpa en bok när jag är utomlands. Det är tradition, det är lag, enligt mig. Så då köpte jag den, passade jag på att köpa den. Så har vi The Mountain Shadow. Det är nummer 2 alltså, så får vi se om jag kommer läsa Shantaram en gång till, eller om jag bara sätter mig ner och läser den här. Vi får se. Syrran ska flytta, eller har flyttat. Och då rensade hon ur sin bokhylla. Och då blev jag ägare till 2 nya böcker. Det jag älskar när folk rensar bokhyllor och man byter böcker. Och så, det är fantastiskt. Och de 2 böckerna jag fick bli ägare till, eller tog från henne, eller vad ska jag säga, var... Den här, Lucy Dillon, När livet börjar om. Jag vet inte så jättemycket om den här, förutom att det är en feel good och att vi har sett den lite här och var. Jag tyckte den lät intressant och är lite nyfiken på den helt enkelt, så då tog jag hem den. Andra boken är också en klassiker. Mark Twains Huckleberry Finn. Jag har alltid varit nyfiken, tycker jag om klassiker, speciellt när de ser ut så här. Då vill jag gärna ha dem i bokhyllan. Och jag läser dem också gärna. Men jag har inte läst den här, så det ska bli kul att få läsa den faktiskt. Speciellt när den ser ut som den gör, väldigt snygg. Och sista boken som jag, eller sista boken jag tänkte prata om, är faktiskt ett recensionsexemplar som jag fick, och det är den här. Trasdockan av Daniel Coyle. Den fick jag av Nordstedts Pocket som skickade med det som en överraskning i brevlådan. Och när jag läste baksidan, det är en thriller ska jag säga, för det första. Det är lite skräckis. Det handlar om
att man hittar en kropp med sex offer och vi får följa med kriminalinspektören William Fox som kallas Wolf och hans partner Emily Baxter. Och så får vi följa med, det händer jättemycket fantastiskt. Och när jag läste baksidetexten så kunde jag faktiskt inte hålla mig. Den verkar så spännande att jag flyttade upp den till långt upp till att, i min att läsa-lista. Så den fick bli läst och den blev läst. Och förhoppningsvis så kommer en videorecension på den snart. Och tack så mycket Norstedts för den väldigt, väldigt kul överraskning. Det blev alltså 6 stycken nya böcker i bokhyllan. Yay, sånt gillar vi. Trots att jag har köpstopp. Men sånt händer, ja, sånt händer. Alla är inte köpta, jag har inte köpt alla 7, jag har ju fått. Och man kan inte säga nej, det är elakt. Så det var det, nu vet ni vad som är nytt i min bokhylla. Skriv gärna vad ni tyckte, så hörs vi sen. Hejdå!